Bättre nu. Shapeshifter! Vilken? Vi har laddat på med 40 000 FIFA points och vi packar en av de sjukaste shapeshifters som finns ute just nu. Vi öppnar även weekly rewards och gillar ni videon får ni jättegärna ta och slänga en tumme upp så hoppar vi in nu i videon. Titta där, det blev 14 vinster. Första spelarvalet, vi kommer gå igenom varje spelare, spelare för spelare. Fyra spelare är alltså får välja mellan 91 plus och det är alltså Efix. De fem bästa ligorna, snälla nu ge oss en riktigt fin röd spelare. Kom igen nu, inne på första spelaren. Vi börjar med 85 i fysik. Förhoppningsvis låg försvar. Ja, det här känns, det här skulle kunna vara decent. Det här skulle kunna vara en Mbappé kanske. Så är det aldrig Mbappé. 99 dribblingar nu då. Så är det jättefint. Nej, 91 dribblingar. Det är skit. Det är skitdåligt. 90 passningar. 93 skott. Och 98 tempo dock. 3, 2, 1. Ja, nej, men det var ju skitdåligt faktiskt. Rätt liga. Rätt nation. Om det betyder någonting för er. Nästa spelare då. Ja då. Ja, men det är bra fysik. Försvar då. Boom. 90 försvar. Det är en mittfältare. En rätt så usel mittfältare kanske. Kort mittfältare. Modric. Säger vi Modric? 95 i dribblingar typ. 90 dribblingar. Det är inte Modric. Han har för låg rörlighet. Balans. Det är typ en Fofana, Tchouameni. Kanske lite dålig styrka för Tchouameni. Vet inte tusan vad det här är. Passningarna då? 94 passningar. 94 passningar. Har vi en Pedri kanske? Nej, det är också för dålig rörlighet och balans. Skotten då? Boom. 80 skott. Han har ju... Alltså han är ju... Det är ju, han kan ju skjuta som en häst. En häst kan han skjuta som. Men det hjälper oss inte jättemycket. Pacen. 92 pace. Inte skitbra alltså. 3, 2, 1, boom. Alltså vi har fått Trent ungefär 6 gånger under Timothy season. Nästa spelare, boom. Check that room. Kom igen nu då. Vad börjar vi med? Vi börjar med oj. 94 fysik, det betyder absolut ingenting. Det känns som att det finns många som är så här 99 fysik. Men en bra start ändå. Bra start. Försvar. 95 i försvar, mycket fint. Det är trevligt ändå. Skulle kunna vara en bra försvarare. Marquinhos. Marquinhos skulle det kunna vara. Han har inte jättehögt i försvar. Eller styrka tror jag inte. Nickposition dock. Vi får se. Dribblingarna då. 90 dribblingar. Kan det vara Markan? Kan det vara Markan? 96 i balans. Eller kanske en mittfältare. En sjuk mittfältare kanske. Vad har vi då? Inte blekaste. Passningar då. Är det höga passningar nu så är det en mittfältare. 95 jäklar. Vi går över till skotten. Boom. 83 skott. Ja. Förstördes allting. Allting förstördes. Vi går över till pacen och 90 plus i pace i alla fall då. 90 plus. Bam. Ja, okej. 91 plus i pace. Passé. Vad säger vi? Jag är inte blekast, men det är ett helt okej kort. Men det är säkert någon sån här kanal eller något pissigt. 3, 2, 1. Boom. Det kommer att avslutas med en målvakt. Kom igen nu. Men vad fan. Ja, hopp. Då tar vi en liten Allison då. Nästa playpick kommer in att vara bättre än Allison. Alltså det är hög fodder, alltså det är bra rating och så vidare. Men bättre nu. Vi kommer börja med den höga spelaren den här gången. Okej, okay? 3, 2, 1, boom. Första spelaren är där. Oj, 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 vad snabbt det gick. 88 i fysik. Vad har vi i försvar då? 89 i försvar. Känns som en riktigt stinkig spelare. En riktig 91 känns det som. Dribblingar då, 99 plus. 93. 93 dribblingar är ändå helt okej. Vad har vi i passningar? 87. Ja, det är ju inte det bästa. Skott då, 95 plus. Jajamän, 85 plus då. Pacen då, 69 kanske. Hela helvete, är det en Davis? 3, 2, 1, boom. Ja, men det är väl ändå helt okej, alltså. Vi har ju redan en Davis, en blå Davis, men det var det. Nästa spelare, kom igen, nu åker vi. En bra spelare. Arro. 55 i spänst, han kan inte hoppa. Är det Messi? Är det Messi? Messi, Messi, Messi. Vi vill ha skitdåligt i försvar nu, han kan inte nicka heller.
Messi. Messi. Dribblingar då, 99 dribblingar. Bam, 95, 86 i kyla, inte skitbra, 90 i balans, inte skitbra. Passningar? 96 i passningar. Skotten nu då? 92 skott. Kanske är bra där, eller? Vänta, nej det är ju inte, det är för dåliga skott. Pacen då, 95 plus, eller 99 kan vi också säga, bumbly bumbly bim. Inte ens 95 plus. 93 i pace, bra acceleration. Vem är detta? 3, 2, 1, boom. Det kommer att vara en målvakt igen. Vi kommer att avsluta med en målvakt. Kolla. Nej, bra. Tack. 85 i fysik. Han kan springa for days. 99 i uthållighet. Det kan te. Nej, det är det inte. För kan te. Har ingenting mot precis. Vi går över till försvar. Vi vill ha dålig försvar när vi är bra offensiv. 68 försvar. Oh, det känns som jag känner igen den spelaren. Dribblingar då. 99. Ja, yeah, 93. Passningar. 91. Skotten. 94 skott. Pacen då. 3, 2, 1, boom. 91. Nej, det är inte tillräckligt bra. Det är ju inte tillräckligt bra helt enkelt. Vi tar bort 3, 2, 1, boom. Thomas Müller. Jag glömde en spelare. Får ni inte med detta? Tackar, tackar. Tackar, tackar. Vi har lite sparade paket här också. 19 paket sparade, däribland ett garanterat såhär Team of the Season-paket ifrån Weekly. Vi har lite 100K-paket, 125K-paket. Vi har lagt in 40 000 FIFA-points också, för det finns 100K-paket ute. Det finns 125K-paket. Vi ska ta upp dem, vi har en halvtimme kvar. Vi tar upp med det. Vi börjar med det här faktiskt. 12 stycken 100K-paket. Vi kommer även slänga in ett 83x25-paket ifrån Icon Swaps. Det kommer bli ett galet första 100K-paketet. Nu åker vi. Första 100K-paketet. Ja, jag såg det. Alla hade den knoppen tror jag. Första spelen är en Wijnaldum ifrån ett 100K-paket. Det är inte riktigt det man vill se. Andra 125K, eller andra 100K-paketet. Let's go. Shapeshifter, pack opening. Kan vi få någonting bra idag? Vi vill ha lite gröna flares. För här får vi dock en walkout. Vi får en spanjor och det är en liten Rodri. Vi får en walkout där i alla fall. Har vi några fler 86er? Har vi några fler walkouts i det här paketet? Ett 100K-paket alltså. Vi har en Thiago Silva, vi har 8 dubbletter. Där har vi inte en enda walkout eller board i de dubbletterna. Ah, tredje 100K-paketet. 2 walkouts kan vi ta den här gången. Vi tar 2 walkouts den här gången. Trent. Trent förföljer oss. Är det inte Team of the Season så är det Redpick. Är det inte Redpick då är det ett 100K-paket. Vi får Trent här. 87 rated walkout. Har vi 2 stycken? Då har vi inte än så länge. Har vi något där bak? Nej, då har vi inte. Ett riktigt dåligt paket. Fjärde paketet då. Kom igen. Fjärde 100K-paketet. Snälla. Bättre än Trent. Vi stepp... Jag sa att vi hade steppat upp lite i taget. Nu får vi en höjbjär. Vi får en höjbjär ifrån ett 100K-paket. Fattar ni den? Fattar ni den? Shit, vad dåligt. Va? Varför kom inte han ut som walkout? Vad händer? EA. Vad blir det här? Det blir femte 100K-paketet. Kom igen nu då. En rocket i förra. Bättre nu. Shapeshifter! Men Hassan! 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 Vi får Eden fucking Hassan! Vi får ju Hasse! Vad sjukt! Alltså vår packlack! Vad är det med vår packlack? Hasse från ett 100K-paket. Ja men det är så sjukt. Vår packlack fortsätter varenda vecka nu. Packar vi bra saker. Det är så sexigt kort också. Det är ju så sexigt. Det är så genomsexigt. Jäklar, Eden Hazard. Jag tänkte har Torgan fått ett kort? Jag tänkte, nej, jag vet inte vad jag tänkte. Vad sjukt. Vad sjukt alltså, titta där. 1,9 miljoner för Hazard. Både. Det var ju dumt när jag streamar. Ja, men det gör man när man streamar och får Eden Hazard. Då skriker man lite, då blir man lite glöd. Ja. Då ska vi se här då, vi har öppnat hälften av paketet nu. Sjätte paketet kommer här. Kom igen nu då. Flera flares, flera gröna kort. Inte riktigt, vi får en...
i det här paketet från Venasensio. Vi stannar kvar på realtemat dock. Sjunde paketet, 125, nej, 100k-paket. 125k-paketen kommer snart. Riktigt, riktigt tråkiga flares dock. Riktigt tråkig walkout när Hasse kom. 800k-paketet, nu åker vi. Lite fler shapeshifter. Är detta? Vad är detta? Det är så orelevant så det finns inte. Fernando Morientes. Hero Morientes får vi från ingenstans. Har vi någonting mer bakom? Vi har en Chiellini, vi har en Bobby Firmino, vi har... det är inget mer vi har där. Fint ändå, men Morientes. Hur många 100k-paket har vi kvar? Vi har 4 kvar. Vet inte var, hur många vi har öppnat då. Har vi öppnat 8 då? Blir det 9? Kom igen nu. Shapeshifter. Board. Walkout. Verratti. Fint ändå. 87 rated Verratti, bara sådär. 3 paket kvar. Kom igen nu då. 20 000 FIFA points har vi kvar efter det här. Boys, spara era FIFA points. Spara era pengar, kan jag bara säga. Näst sista 100k-paketet. Sen ska vi öppna även 6 stycken 125k-paket. Kom igen nu. Mbappé. Ter Stegen. Toni Kroos. Jag håller på då. Herregud. Toni Kroos får vi det alltså. 88 rated walkout, det gillar vi inte. Har vi några fler walkouts? Kom igen nu. Jarra, vi får i Sergio Busquets. Biscuits. Sista 100k-paketet nu då. Kom igen nu då. En till shapeshifter, så hade det varit trevligt ändå. Nu får vi inte ut, vi får inte sen walkout. Nu över till 125k-paketen. Vi kommer öppna 6 stycken sådana här 125k-paket också. Förhoppningsvis kan vi packa en till shapeshifter. Behöver inte vara jättedyr. Bara ett till grönt kort. Det hade varit supertrevligt. Det här hade varit supertrevligt, det är supertrevligt. Vi får en Spinazzola. 95 rated Spinazzola shapeshifter. Let's go! Huvudaxta knä och tå, knä och tå. Huvudaxta knä och tå, knä och tå. Det såg faktiskt ut nu när du säger det. Det såg lite ut som Atal faktiskt. Spinazzola får vi dock. Jättefint. Har vi några fler shapeshifters i samma paket? 2 stycken shapeshifters har vi packat idag så. Jäklar vad sjukt. Han går för 250-260. Andra 125k-paketet. Kom igen nu då. Jättefin pack-opening än så länge. Jag kan inte klaga på någonting. Det spelar ingen roll att vi bara får en board. Det spelar absolut ingen roll att vi får en Bonucci där. 4 paket kvar. 3D 125k-paketet. Kom igen nu. Lite fin fodder i alla fall nu. Vi behöver inte förvänta oss mer shapeshifters. Utan vi får nu en 89 rated Kimmich. För jag kan knappt snacka alltså. 89 rated Kimmich, det är riktigt, riktigt fint. Har vi någonting bakom då? Vi får en Schmeichel, vi får en Brozovic. Har vi några dubbletter då? Det har vi icke. Men det är ett bra paket, ett jättefint paket. Kimmich, Schmeichel, Brozovic. Tumme upp på det alltså. 9000 FIFA points kvar, kom igen nu då. Belöna oss med ytterligare något fint. Fin fodder nu då. Lite fler walkouts i det här paketet, kanske vi får en Sergio Busquets till att börja med. Kan vi ha några till 86er? Sergio. Titta där. Ja, men det här är ett av de bättre paketen vi har fått. 86 rated Hummels, Castils, 85 Jorginho och SMS. Har vi några dubbletter också? Ja, där har vi Busquets dubbletten. Jättefin 125k-paket. 5:e paketet, näst sista 125k-paketet, näst sista. Inte riktigt näst sista paketet. Ett Team of the Season-paket, det här rewardsen ifrån Weekend League. Det har vi också, här får vi Laporte. Sista 125k-paketet, shapeshifter. Kom igen nu då. Vamos carajo. Jag slutar med en 88 plus walkout. Det är ändå superfint kan jag tycka. Vi kör stats på det här. Chatten vill att vi kör stats, så gör vi det. Vi tar stänger av skärmen så ses vi snart. Första spelaren har 82 i fysik, 99 i uthållighet och 72 styrka, 75 styrka. Helt okej, men nej. Kanske inte riktigt. Försvar då. 66 i försvar. Han kan inte nicka. Han kan inte göra jättemycket ser ut som. 99 dribblingar nu vill vi se. 97 dribblingar. Det känns bra det här. Passningar då. 95 i passningar. Det känns som en dubblett, det känns som jag har honom. Det känns som att det kommer vara riktigt bra det här. Jag vet inte säga vem, men skitsamma. Skotten nu då. 91 skott, det är för dåliga skott tyvärr. Aj, det är för dåliga skott. Pacen nu då, 95 plus i alla fall. 93 i pace. Vad har vi för spelare? 3, 2, 1, boom. Wirtz. Han går väl kanske inte för någonting. Vi börjar med en Wirtz. 200k, är det 200k på Wirtz? Det är ju ändå decent.
Det tar vi. Han är alltså duplicate, men han kan vi sälja så det är inga konstigheter. Fan vad fint, fan vad fint. 3, 2, 1, boom. 3, 2, 1, boom. Och Beshe. Det var inte det bästa paketet, det var heller inte det sämsta. Vi får ändå 95-ratad Wirtz. Vi får dock en 95-ratad Wirtz. Jag har sett sämre paket. Det är ändå helt okej. Det tar vi. Det tar vi ändå.